Svenskarna har under större delen av pandemin rest mindre i samhället än våra nordiska grannländer. Telia får via data från sina telefonmaster en bild av hur vi rör oss i landet och Folkhälsomyndigheten använder datan för att kunna se hur svenskarnas resvanor ser ut under pandemin. När pandemin kom till oss och de här restriktionerna och rekommendationerna sattes in, då ser vi en ganska omedelbar reaktion i samtliga länder där det totala antalet resor förändras ganska drastiskt. I början av pandemin sjönk antalet resor i Norge, Finland och Danmark med ungefär 30%, men svenskarnas resor minskade bara med 20%. Så där såg vi en kraftigare begränsning av resor, rörelse, i våra grannländer. Och sen så ser vi en ganska intressant trend efter det, och det är att de här andra, att de andra länderna då, förutom Sverige, ganska snabbt får komma tillbaka till ganska normala nivåer efter några veckor, medan vi i Sverige ligger kvar på lägre nivåer, och efter höstlovet där så gick det ner rejält. Och då var det en nedåtgående trend från höstlovet till jul. Och den var kraftigare i Sverige än vad den var i flera av de andra länderna. Kristoffer Ågren understryker att datan från telefonmasterna är anonym och att de endast kan se hur många mobiler som är anslutna till en specifik mast. Vi kan inte se vad man gör på sin mobil. Vi kan inte se enskilda mobiler, utan vi ser då ett antal som är anslutna. Och det används då i den här processen för att då kunna göra om till rörelser. Vi använder också en statistisk metod för att då justera de här siffrorna för att vara representativ för hela befolkningen.